tydligen rak. Men förstår ni just idag på grund av så väven jag ser det hela delas med att sekunderna drar. Jag står redo att ta part. Du frågar och undrar vart. Jag säger långt bort. Du frågar mig de många mila svaren med så många. Det blir bara jag kommer dit. Väskan hänger på ryggen så nästan som i rymmen. Men det här är det bästa då jag inte tyms i kostymen. Idiot och säger att det inte går. Låter idiot och sitter kvar på samma plats som igår. För jag själv ger någon någon annanstans en ärlig chansen att sitta kvar. Men byta val var det för att jag var svag och gav så en andra chans. Här vi tjatar varandra, men vi älskar det då. Men än så länge kan du se mig valsa fram längs till boulevard, boulevard, boulevard. Stopp! Ja, allting är precis som vanligt. Så vad är det då man väntar på? Titta vilken tid det tagit. Nu är jag härifrån. Allting är precis som vanligt. Så vad är det då man väntar på? Titta vilken tid det tagit. Och längst fram armarna i korsdagen är för svår för att frälsas. Planen går i lås, tåget står och väntar. Det säger att det redan gått sällan om det handlar om oss. Här har aldrig varit så nära men aldrig haft så långt tillbaka. Här är jag igen men långt ifrån ångrat mig. Skriver konst med ord, livet är så tung bebott. Och jag har inte tänkt att låta stan bli men ändå plats. Men det känns som sagt lite bemodigt. Förstånd där jag lever och bor. Säg mig jag tror för evigt en bror. Låter det vaga genom stan och fötterna dras på samma boulevard som igår. Boulevard som igår. Låter värde för att känslan. Alla vägar väger söderut så jag håller kursen rätt fram. Men än så länge kan du se mig titta kvar beskriva känslan. Längtan, ingenting är andra.